Jag är någon slags kunskapens källa när det gäller vem som vunnit. Och då läser jag. För en klassblogg som har allt som en klassblogg ska ha. Och lite till. Personlig och innehållsrik. Vinnaren är Ro. Välkomna upp. Glädjetårarna. Nu blir det glädjetårar. Det kan man ju förstå. Vi klappar upp de här, va? De försöker trockla sig ut här genom de här bänkraderna. Hej. Vill du ta den? Och du kanske kan ta den där jättestora. Och så vill någon ta ett diplom kanske. Så, och så skulle vi ha en liten mick till er. Så får ni berätta lite vad ni gör för något. Ska du berätta? Vet inte. Du vet inte. Är det roligt att ha en klassblogg? Ja. Vad är det roligaste? Att man får lägga ut saker på bloggen. Ja, vem är det som läser den då? Är det ni själva eller är det mamma och pappa? Eller är det mamma och pappa och ni själva? Eller? Vet inte. Jag vet, för jag var faktiskt inne och kollade på den i förrgår. Ja. Och då hade Ilonas lagt upp en liten vlogg. Och då sa Ilona så här. Nu citerar vi Ilona. Hej Ilona. Spännande. Jag vill verkligen, verkligen vinna. Och vi har, citat, redan 1000 kronor i klasskassan. Och vinner vi ska vi göra någonting kul. Och då undrar man ju, vad ska ni göra för vinsten? Jag vet inte. Nej, då vet vi fortfarande inte det. Men jag tror vi har ett svar här. Här har vi. Vi kanske åker någonstans till Örebro. Ja! Vilken vinst! Det är vinst varje gång. Vad är det roligaste att hitta på när man är i Örebro? Typ Gustavsvik, Lego Buslande. Det är mest de två. Om det är någon i publiken här som kanske vill flytta till Örebro, kan du då bjuda på en liten kanelbulle hemma hos dig, Albin? Jag bor i Hallsberg. Åh, vad härligt! Åh, vad fin du är! Jättefin! Helt fantastiskt, vad fin du är, Albin. Tack så jättemycket. Stort grattis! Stort bra! Du kommer inte att säga Örebro till mig. Där har vi det gänget alltså, vilka vinnare. Det är ett vinnarlag från Hallsberg, det gillar vi.